Dann. På väg att träffa våra kusiner och min morbror. Det är så kallt. Skall vi spisa då? Ja. Ja. This was good. Snygg muff. Tack. Hej, Blad!
Oh no, nej. Really, Nia. Att kaffe är slut. Nu har vi ätit klart. Tänkte gå upp i rummet och kanske redigera lite. Och sen ska vi ta och bada i jacuzzi. Här inne luktar för jävligt. Jävla inrökt. Jättesnällt. Tusen tack. Tack, hej. Han fick kommer, byta? Ja, han kommer upp med nycklarna. Härligt. Till vilket rum? Till antingen 354 eller 369. Ja, då kommer det. Här luktar som man börjar på Vikon. Ja, men det var skönt att vi fick byta rum. Ja, fick jag lite. Åh, då fick vi havsutsikt. Ja, det är faktiskt ett fint hotell. Ja, ses imorgon. Vänta. Ja.